Hej alla barn. Ser ni vart jag är någonstans? Tillbaka i samma buske. För att jag tänkte, eftersom vi vet att de fick ju inte hitta inte alla de här äggen. Så jag tänkte att jag ska gå och leta och se om det finns några ägg kvar. Ska vi se. Nu går och tittar. Finns det någonting här? Och titta, här verkar det som att det ligger någonting. Det finns ett ägg. Wow, det var ju faktiskt inte riktigt någonting jag hade förväntat mig kanske. Men det låg ett ägg där. Men det var det finns i det. Det känns som att det är någonting. Nu öppnar ägget. Och så ser jag att det finns. Va? Två äpplen. Men det låter ju liksom ett påskägg med äpplen i. Ja. Jag vet inte. Men jag har hört så här att det finns de som säger att ett äpple om dagen håller doktorn borta. Har ni hört det kanske? Här ligger det två äpplen. Så det kanske borde räcka i två dagar. Men om man vill hålla doktorn borta hela september. Hela september, hela månaden september. Hur många äpplen skulle man behöva då? Jag tror ni ska ta och fundera på den. Då pratar vi mer om det på måndag. Hej då!